Mediebyrån podcast. Säg åt kocken att ta fram dina haklappar. Jag vill ha jättekrabbar serverat på silverfat. Ja, det var faktiskt en liten vink om vad vi kommer att prata om idag. Så, välkomna till ett nytt avsnitt av Mytpodden. Och vår gäst idag är... Det är Jon. Jon från Mediebyrån, väldigt välkommen. Tack så jättemycket, Sebastian. Jag har några frågor till dig om Leviatan. Kör på! Vad är Leviatan? Leviatan är ett fruktansvärt sjöodjur. Men var finns då Leviatan? Leviatan finns i hela världens hav. Är Leviatan farlig? Leviatan är livsfarlig. Hur stark är Leviatans fjäll? Leviatans fjäll är starkare än de starkaste sköldarna vi har, och de sitter väldigt tätt. Inget av våra vapen kan påverka den. Inte svärd, inte spjut, inte harpuner ens. Oj, det låter väldigt farligt. Vad använder Leviatan sina fenor till, undrar jag? Leviatan använder sina framfenor till att skära loss 70 stycken från ben och för att dra sin stora, väldiga kropp framåt. Har Leviatans käft någon specifik förmåga? Leviatans käft har den specifika förmågan att den är full med syrevassa tänder och att den flåsar eld. Men jag tänkte på en sak. Var och när finner man de första uppgifterna om Leviatan? 3000-åriga hebreiska skrifter. Men vad säger då några kristna om Leviatan? Några kristna personer tror att Leviatan är Satan själv och att Leviatans mun är ingången till helvetet. Det här var väldigt intressant. Tack så jättemycket, Sebastian. Ja, det var allt för den här gången. Kom ihåg, var försiktig. Man vet aldrig vilken kron av sanningen som har sanningen i den här myten.